Övergången heter alltså Göran Bergqvist, jobbar som klövutkonsulent. Det jag ska försöka göra är att redovisa lite av de erfarenheter som finns ifrån vildsvinsförvaltning och framförallt försöka göra lite internationella utblickar. Men jag tänkte faktiskt börja med att knyta an lite grann till det som Jonas pratade om. Jonas visade det här hur många vildsvin skjuter, och då tycker jag kan det vara intressant att även fundera på hur vi skjuter vildsvin. Och det har vi då tittat på i ett samarbete med SVA, Statens veterinärmedicinska anstalt, som ju alltså gör teknikprover. I samband med att jägare har fyllt i den remissblanketten så har de då under några år även haft möjlighet att frivilligt fylla i en extra blankett som har kommit till oss på Jägareförbundet. Och totalt så har vi data för drygt 2500 vildsvin där man har angett kön. Man har angett pälsfärg som ett ungefärligt mått på ålder, alltså randig, röd, brun eller svart skulle de motsvara ungefär upp till 4 månaders ålder, upp till 1 år och sen över. Och jaktform, tidpunkt och område. Och det visar sig då, vilket jag tror är föga förvånande för de flesta, att den absolut största andelen av vildsvinen skjuts på bakjakt eller båte. I det här materialet så är det 63% som skjuts på det viset. Som nästa kommer då drevjakt med 16%. Nu ska vi komma ihåg att under den här perioden som det här materialet avser så hade vi 2 hårda vintrar och det var ganska många länsstyrelser som införde lokala hundförbud under en del av jakten. Vilket då kan ha påverkat det här materialet, så kan alltså ha en underskattning här när det gäller drevjaktens betydelse då för avskjutningen. Skydd av gröda kommer på nästa plats och sen har vi några olika andra jaktformer som jag har fört samman i en grupp. Och om vi tittar då på hur man skjuter vid de här olika jakterna så visar det sig då i det här materialet att vid bakåterjakt så skjuter man alltså en större andel unga vildsvin och en mindre andel vuxna vildsvin jämfört med drevjakt och skydd av gröda. Göran, ja. Det är kortis bara. Det syns jättedåligt längst bakom det, eller siffror och sånt, så okay. Pekar gärna tydligt. Jajamän. Men det är egentligen trenderna som behöver synas, det är inte siffrorna i sig, utan det är trenderna. Bakåterjakt, större andel unga djur, drevjakt, skydd av gröda, större andel vuxna djur. Och det är faktiskt så när vi räknar på det statistiskt också att just vid drevjakt så har vi en överrepresentation av vuxna djur i avskjutningen i jämförelse då med hur de förekommer i hela det här materialet. Orsakerna till det kan vi bara spekulera om. Det kan vara så att de stora hondjuren kommer springande först i gruppen vid drevjakt och därmed blir skjutna oftare. Att det skjuts fler unga djur vid återjakt kan vara en urvalseffekt. Man har större möjlighet att helt enkelt välja vilket vildsvin man ska skjuta. Men så ser det ut, och då lämnar jag den delen och går över till det jag egentligen ska prata om, nämligen erfarenheter av vildsvinsförvaltning. Jag har då gått igenom framförallt engelskspråkig vetenskaplig litteratur och tittat på ungefär 130 artiklar. Framförallt är det nyare artiklar, och det finns ju flera skäl till det. Dels så kan de tänkas vara då relevantare, och dels då så är gamla artiklar svårare att få tag på idag eftersom vi är beroende av att söka databaser. I några enstaka fall har jag även använt material som inte är vetenskapligt publicerat, och det är då när jag har ansett att det har särskilt stor relevans för våra förhållanden. Jag har koncentrerat mig på 4 huvudområden. Det är reproduktion, det är utfodring, det är hur ska vi skjuta, alltså modellering av hur olika avskjutningsstrategier påverkar framförallt tillväxten. Och även titta på det här med inventeringsmetoder.
Vildsvin är en väldigt väl spridd art, och på den här kartan så ser vi då det svarta området som bland annat inkluderar Sverige, som då utgör vildsvinens ursprungliga eller naturliga spridningsområde, och det är ju Eurasien då i stort sett. Sen så har vi de här grå områdena, och där har man alltså introducerat vildsvin med hjälp av människan. Det har skett på ett stort antal områden, man vet inte exakt var och hur många det rör sig om. Men att det finns väldigt många ställen där man har satt ut vildsvin i världen. Den här stora utbredningen innebär ju att det sker ganska mycket forskning på vildsvin. Och man måste ju då naturligtvis försöka kritiskt värdera den forskning som görs. En undersökning i ett subtropiskt område kanske inte är så relevant för svenska förhållanden, vare sig vad gäller frågeställningar eller de förutsättningar under vilket undersökningen är gjord. Å andra sidan kan man då vända på det och säga att om man gör undersökningar under många olika förhållanden och får liknande resultat, så kan vi tro då ganska mycket på de resultaten. När det gäller reproduktion så är en fråga som har varit uppe i diskussionen, det handlar ju om det här med hur stor är reproduktionen. Det är ganska enkelt relativt sett att undersöka, och därför finns det också ett väldigt stort antal undersökningar. Och bland de jag har listat nu så har det flera då som i sin tur innehåller många undersökningar. Det finns några potentiella fällor här. Till exempel så beror det på vad man räknar. Räknar man gulkroppar, eller räknar man foster, eller räknar man födda kultingar? Resultatet blir olika, eftersom det sker då förluster i varje steg. Alla gulkroppar blir inte foster och så vidare. Det vanligaste är att räkna foster hos skjutna suggor. Ofta vill man dela upp de här suggorna i några grupper, då ofta beroende på ålder eller vikt. Och där måste man också se upp, därför att de här definitionerna kan de vara lite olika i olika undersökningar, men ofta så görs den här uppdelningen någonstans i 2 års ålder, så att små vildsvin skulle vara upp till 2 år ungefär, och stora vildsvin över. Resultaten är relativt samstämmiga här, och min slutsats är då att små hondjur med någon definition av små då, ligger bruttostorlekarna normalt kring mellan 4 och 6 kultingar. Och stora hondjur någonstans 5 till 8 kultingar. Och jag tycker det är intressant att se då en svensk studie som jag visat på där, som inte vetenskapligt publicerad, men som vi skrev om i Svensk Jakt 2010. Och att där ligger då antalet foster väldigt väl i linje med de storlekar som har uppmätts på andra håll, vilket gör att vi kan tänka oss att de här resultaten är relativt stabila. Suggans vikt, hondjurets vikt, påverkar hur många foster man får, men inte i all evighet, utan det finns någon gräns, och det är helt biologiskt självklart att det måste vara på det viset. I den här undersökningen så ökade då antalet foster upp till 58 kilo. Och nu har vi då någonting som heter dressed vikt, och då måste vi fundera på vad det är för någonting. Och det är alltså det uttagna vildsvinet som har kvar hud, huvud och underben, alltså inte det vi kallar slaktvikt, utan någonting annat. Min bedömning är att det här motsvarar en levande vikt på någonstans 75-80 kilo. Och därefter sker då ingen ökning. Däremot finns det, som vi ser i grafen, en väldigt stor variation. Och det kan alltså enstaka fall förekomma att en sugga har 12 kultingar, men det är inte särskilt vanligt. Min slutsats av det här, det är ju att om vi nu ska tänka oss att skjuta för att minska reproduktionen, minska stammen, eller åtminstone hålla tillbaka ökningen, så har vi ingen extra vinst av att skjuta de här absolut största hondjuren, utan vi kan lika gärna hålla oss till att skjuta medelstora hondjur, därför att
I genomsnitt så kommer inte de stora volymerna att ha fler kultingar än de medelstora. Att miljöfaktorer kan påverka det här är ganska välkänt. Det finns ett antal studier. Vi har alla hört talas om ollonår, även om det inte finns någon riktigt bra definition av vad ollonår är. Men de år som bok, ek har extra stora skördar av ollon så ökar reproduktionen. Det har man sett i flera studier. Och det finns ju även en svensk studie på bok som visar att ollonåren blir allt vanligare i Sverige. Tidigare var det kanske var 7-8 år. Nu är det varannat var tredje år för bok. Odling av attraktiva grödor påverkar. Majs är väl det mest slående exemplet, men det finns även andra. Och klimatet kan också påverka det här med reproduktionen på olika sätt. Mina slutsatser här är då att ollonår ökar reproduktionen och det här kommer att öka i betydelse framöver. Ökar vi odlingen av främst majs så kommer reproduktionen påverkas, den kommer att öka. En torr vår verkar öka reproduktionen medan en torr sommar verkar minska den, om man nu ska gå på de här studierna som finns. Och kalla vintrar minskar också reproduktionen och den effekten ökar ju längre norrut vi befinner oss. Och vi befinner oss ju faktiskt i norra delen av utbredningsområdet. En jätteviktig fråga är naturligtvis, kan utfodring påverka reproduktionen? Ska vi jobba med förbud mot utfodring så måste det ju ha någon effekt för att det ska vara meningsfullt. Den här frågan är jättesvår att studera. Vi måste hålla minnet att det handlar ju inte om att vi har två vildsvin och det ena får mat och det andra får inte mat. Då är det självklart vad som kommer att hända. Det är vildsvin som inte får mat svälter igen. Utan här handlar det om att givet den nivå vi har på födotillgången i landskapet, odlingslandskapets fördelning, grödor och så vidare. Och givet den mängd ollonbärande träd som vi har och givet den mängd annan föda som vi har. Har då utfodringen någon effekt på reproduktionen? Jag har inte hittat särskilt många studier på det här och det kan ju bero på att det är ett svårstuderat fenomen. Ideellt i naturvetenskaplig forskning så skulle vi lägga upp ett sånt här försök genom att ha ett antal områden med likvärdig fördelning av jordbruksgrödor, likvärdig vildsvinsstam och så ha utfodring i vissa och inte i andra och så se om vi får någon skillnad. Det låter sig inte göras av praktiska skäl. Den undersökning jag har hittat som mest har tittat på den här frågan, det är en doktorsavhandling från Luxemburg från 2008. Den är inriktad just på att svara på frågan om utfodringen har någon betydelse för reproduktionen. Och det verkar på den som att utfodringen i Luxemburg är väldigt omfattande. Där lyckas man inte fastslå någon sån effekt. Men diskuterar då att man ändå tror att effekten finns och att avsaknaden av resultat och beror just på att utfodring finns överallt och alltså lägger ett slags golv då för reproduktioner. Och det i sin tur baserar man då på att torrmajs som vildsvinen bara kunde komma åt vid utfodringar utgjorde den enskilt största delen av födan. Sen finns det undersökningar som jämför samma område under olika perioder. Och det är i sig ett litet olyckligt upplägg därför att man kan ha klimatfaktorer som är olika under de här perioderna och påverkar resultatet. Men i en sån studie från Holland så gjorde man det i alla fall. Hade ett område utan utfodring där man sedan införde utfodring och fann då att reproduktionen faktiskt ökade. Man har med steroider, alltså hormoner som är kopplade till hondjurens brunst och fann inte någon effekt så att det säsongsmässiga mönstret då skulle påverkas av utfodringar så att de skulle få brunst oftare då eller något sånt.
Och man har även genomfört försök med hägnade vildsvin där man laborerar med olika nivåer på utfodring, och jag har förstått att det är det som i lantbrukssammanhang kallas för flushing, där man då har kunnat inducera förändringar i tidpunkten för könsmognad. En kort svältperiod, kanske liknande en normal sydsvensk vinter utan utfodring, har då gett en tidigare könsmognad, medan en svår svältperiod, kanske motsvarande de här kärva vintrarna som vi hade, men utan utfodring, då har lett till en senare könsmognad. Min slutsats är att det finns inga entydiga eller fastställda effekter av utfodring på reproduktionen. Det går inte att säga entydigt att det finns en påverkan. Det går inte heller att säga entydigt att det inte finns en påverkan. Det här är ett svårt område att studera, och vill vi veta mer i detalj hur det här ser ut så skulle vi behöva fler studier. En annan aspekt på utfodring, det är det här med avledande utfodring, då vi alltså vill sprida attraktivt foder i områden där vildsvinen får uppehålla sig, för att då hålla dem borta ifrån grödor där vi inte vill att de ska vara. Det finns ett antal studier, några studier har jämfört med att istället öka avskjutningen, kommer fram till att det inte fungerar. Det finns en svensk studie där man hade vildsvin försedda med GPS-sändare, och baserat på den tidsperiod de befann sig i fälten så drog man slutsatsen att avledande utfodring inte kunde fungera därför att de befann sig så lång tid på fälten. Finns en studie från Frankrike där det inte förekom någon övrig utfodring, där man ville skydda vingårdar genom att sprida majs i skogsterrängen, och där man fick en drastiskt positiv effekt. Där hade det alltså en riktig effekt. Man minskade skadorna. Och en forskare har kommit fram till att fyra punkter måste vara uppfyllda för att avledande utfodring ska kunna fungera. Det får inte vara för många vildsvin. Foder ska tillföras enbart då när det behövs, alltså under mjölkmognaden. Sprider fodret över stora områden och en bra bit ifrån de grödor som ska skyddas. Och där är det väl så att det framförallt då punkt nummer två som vi inte uppfyller i Sverige idag. Vi tillför föda foder även åt andra tidpunkter. Min slutsats är att det finns ingen entydig eller fastställd effekt av avledande utfodring. Även här är det svårt att göra bra studier. Jag tror, vilket för övrigt en svensk undersökning visar, att ska avledande utfodring fungera så måste den kombineras med jakt på de områden man vill skydda, så att man alltså stör vildsvinen där de inte ska vara. Och det finns då ett svenskt examensarbete där man visade då att det inom en radie på 1000 meter från de här utfodringarna så fick man en minskad skadebild på den när man kombinerade med jakt. Hur ska vi då skjuta om vi nu vill minska stammen? För det är ju så att i stort sett alla som tittar på den här frågan i ett vetenskapligt perspektiv, de tittar ju på att minska stammen eller minska tillväxten, inte att öka den. Och då kan vi börja med att konstatera att galtarna är helt ointressanta i det här sammanhanget. Det är hondjuren som påverkar tillväxten i stammen, så länge det finns tillräckligt många galtar för att alla hondjur ska bli betäckta. Och flera undersökningar och modeller visar då just att det är de unga hondjuren som är viktigast. Det som gäller om man vill minska tillväxten är att hindra de unga hondjuren från att nå könsmognad och gå in i reproduktionen. Och det är ganska logiskt om vi tänker oss hur en vildsvinspopulation är sammansatt, därför att det här segmentet är så väldigt stort. Det utgör en så stor andel av populationen, medan då vuxna suger utgör en relativt sett ganska liten andel av populationen. Det finns också en studie som visar det att om vi har fredade områden där vildsvinen inte jagas, så medför det ökade skador, därför att vildsvinen lär sig väldigt snabbt vart de är skyddade.
Och därför får det inte heller finnas såna här områden där vildsvinen inte jagas. En intressant studie visar till och med att det här med att skjuta unga hondjur får en ännu större betydelse om födotillgången är god. Därför att då går de här unga hondjuren snabbare till könsmognad och in i reproduktionen. Medan om födotillgången är låg så har det inte lika stor betydelse, då kan vi även skjuta större hondjur. Det här med att veta då hur många vildsvin vi har, hur fungerar det? Är det enkelt eller är det svårt? Vi ska komma ihåg att vildsvin har några egenskaper som skiljer dem ifrån de flesta andra viltarter som vi vill försöka inventera. Dels lever de i matriarkat, alltså hondjursgrupper ledda av en äldre sugga, vilket bland annat medför att de har en väldigt klumpad fördelning i landskapet jämförelse med till exempel älgar som är ganska jämnt utspridda. De är nattaktiva, vilket gör att det inte är jätteenkelt att observera dem, för de är upp och rör sig när det är mörkt. Och de är omnivåer, alltså allätare, vilket har effekter då som vi kommer tillbaka till. När det gäller inventeringsmetoder så kan man principiellt skilja på två olika typer. Sådana som ger resultat i form av ett index, men inte i form av ett antal djur. Och ett index kan man då följa över åren för att se om det ökar eller minskar eller ligger konstant. Och därmed skulle man då kunna följa hur populationen utvecklas, men utan att egentligen veta hur många djur det finns. Och sen finns det andra metoder som ger resultat i form av ett antal djur, och så finns det några mellanformer mellan de här också. Och vi har ju pratat om utfodringar, och kanske man då kan använda foderplatser just för att räkna vildsvin. Och det har man ju då prövat på olika håll. Man har en metod som kallas simultanräkning. Ett stort antal människor sitter vid ett stort antal utfodringar och räknar samtidigt, till exempel 5 minuter varje hel och halvtimme, för att på så vis undvika då effekten av vildsvin som rör sig mellan de här utfodringarna. Och det här ger ju då i första hand ett indexvärde. Det kräver organisation, det kräver ett engagemang, för det är ju sannolikt så att det här ska göras på frivillig basis, som man ska gå ut och sätta sig vid andra tillfällen än när man är ute och jagar. Det kräver någon form av ljus för att man ska klara av att se de här djuren. I försök i Sverige som Gunnar Jansson har ansvarat för, så upptäckte man ungefär 50% av den beräknade populationen i området när man satt och observerade. Och man räknade även fram en omräkningsfaktor som i det fallet var 1,7. Som man då skulle kunna använda om man ville översätta det här till antal djur. Men det här är ju alltså en rätt begränsad studie. Skulle man använda som mått, då måste det verifieras även under andra förutsättningar. En intressant utveckling är ju att ersätta människan med en återkamera. Även det ger ett index i första hand. Idag är det ju så att det krävs tillstånd för, man måste söka tillstånd för att ha en återkamera. Det kostar ganska mycket att söka tillståndet, och det är rätt sällan man får det beviljat. Och ska man gå in på en sån metod, då måste ju naturligtvis de kraven då lättas upp. I försök så upptäckte man ungefär 30% av populationen med återkameror, den beräknade populationen. Det var även här svårare när det var dåligt ljus, men kamerorna är ju inte lika känsliga eftersom det finns IR-fixar och sådana saker. Och man räknade fram en omräkningsfaktor på 4,1. Man kan tänka sig att räkna vid drevjakter, ungefär som vi gör med älgobsen idag. Vi ger också ett index i första hand, kräver en hög grad av standardisering så att det är hållbart både mellan områden och över tiden. Det som vi kallar för catch per unit effort är det bästa, alltså att man kopplar observationerna till ett ansträngningsmått, vilket ökar precisionen. Men det var inte bara antalet vildsvin i försök som påverkade då hur många man faktiskt
sort vi jakter, utan även antal jägare, antal hundar och hur många gånger man hade jagat på hösten i det området påverkade i en studie. Räkna spillning, en känd och vanlig metod till exempel för ägg, kan ge ett index som kan räknas om till ett antal om man har koll på några faktorer. En viktig sak då som följer av att vildsvinen är omnivåer, det är att defekationshastigheten, alltså antal spillningshögar per dygn, är betydligt lägre än för till exempel älg och rådjur. Och den är dessutom dåligt känd. Det fanns, jag hittade en uppgift från en polsk studie som sa 4,95 höga per dygn. Jag lyckas inte utröna hur man hade kommit fram till det. Man kan räkna då spillning per yta som ett index. Man kan också titta på om det finns spillning, alltså ja eller nej i ytan, och så räkna ut ett frekvensbaserat index utifrån det. Fångst och återfångst, en gammal känd metod i viltsammanhang som ger resultat i form av ett antal. I sin grundform gick det ut på att man fångade djur, märkte dem, släppte dem, fångade dem igen och såg hur ofta märkta djur förekom i de som fångades. Idag jobbar man mer och mer med DNA-analyser för att identifiera individer som återkommer i samtalet. Man kan samla spillning, den nyaste inriktningen på utvecklingen är att samla hår ifrån vildsvin. Det viktiga vid fångst och återfångst är då att samtliga vildsvin måste ha samma sannolikhet att fångas för att man ska kunna göra den här beräkningen. DNA-analyserna gör att det här blir ganska dyrt. Distance sampling eller linjeinventering genomförs bland annat på ripor i svenska fjällen. Man går alltså linjer eller förflyttar sig på något sätt och när man ser djur så mäter man då avståndet från djuret till linjen och baserat på de avstånden så kan man då räkna ut hur många djur det finns inom området. Den här metoden bygger på två förutsättningar. Det ena är att man kan korrekt mäta det här avståndet, alltså djuren får inte flytta på sig från det man upptäcker dem till det man kan mäta dem, och alla djur som finns då på den här linjen måste upptäckas. Och för att uttrycka sig väldigt snabbt så uppfyller vildsvin inget av de kraven, och därför är det här sannolikt inte en särskilt framgångsrik väg på. Och slutsatser då när det gäller inventering, det blir ju att det finns ganska få fungerande metoder för inventering av vildsvin. De flesta metoder som finns är komplicerade och de blir dyra. Den stora svängningen eller snabba utvecklingen av populationsstorlekarna på vildsvin gör ju att man sannolikt måste mäta det här på en årlig basis för att få användbara värden. Och jag frågar lite samma sak som jag tror Jonas frågade. Behöver vi verkligen veta hur många vildsvin det finns? Eller räcker det för förvaltningen med några enklare informationer? Jag tror att det viktigaste är att vi ökar kunskapen lokalt om vildsvinen. Då skulle räkning under jakt kunna vara en metod. Den är enkel, den kostar inte mycket om man är ändå ute. Återkameror under förutsättning att de blir enklare att använda skulle också kunna vara en sån metod. Och båda de här skulle då kunna ge ett underlag till ett årligt lokalt samråd där jägare, markägare sätter sig och går igenom och ser hur ser föryngringen ut, hur ser storleken ut, verkar det vara på väg uppåt eller ner. Och sen vill jag avsluta mitt föredrag och knyta an till det Jonas sa, nämligen att peka på det här med pekinprover. Frågan är inte så enkel därför att det finns ju privata akkrediterade laboratorier som genomför pekinprover och de vill inte alltid uppge hur många pekinprover de gör, eftersom det har med affärshemligheter att göra. Men speciellt om man från statens håll skulle gå in och subventionera pekinprover kan man ju faktiskt knyta det till krav på att lämna uppgifter i samband med det här. Några enkla biologiska uppgifter som tillsammans med antalet i sig då skulle kunna ge ett förbättrat underlag för förvaltningen av vildsvin. Tack! Mycket intressant. Vi ligger fortfarande
Ganska väl till. Så jag kan ta in en eller två frågor. Så upp med handen, hur har någon? Jag har en under tiden. Du visade den här världskartan. Jag vet inte om den var synlig längst bak, men man såg ju att i Eurasien var det gamla och det var mörka området. Intressant nog ändå uppe i Arktis nästan. Men om man tänker på den här amerikanska, ganska stora utbredningen, så vet jag att där har man ju också rätt mycket förvildade tamsvin. Ingår det med den bilden? Det kan de säkert göra, men som jag har tolkat, jag har ju hämtat där en forskningsrapport, ja, där man har försökt det, och där säger man att det här är introducerade vildsvin. Okay. Men gränsen är väl antagligen flytande. Ja, och de här öarna kan väl också vara... Ja, ja, för de blandar sig antagligen av varandra. En kort fråga till. När du berättar om det här, hur lokalt jaktlag kan skaffa sig den lokala kunskapen. Det är ju en sak att sätta upp återkommer och få dem att fungera. En annan sak är ju att jobba med dem på ett sätt som ger någon sorts vetenskaplig hållbarhet på det man iakttar. Kan Jägareförbundet bidra där så att de gör rätt? Ja, det är jag helt säker på att det kan göra. Och det finns goda utvecklingsmöjligheter. Och jag tror att vi kanske kommer tillbaka till det under dagen. Okej, bra. Var det någon hand? Ja, varsågod. Säg vad du heter och stå gärna upp så får du en mikrofon också. Jag heter Anders Larsson, är markägare, skogsbrukare, cykel- och viltdelegationen. Jag reagerade på en sak här. Du hade den här bilden med 15 kultingar. Mm. Och sen sa du 4-8 kultingar om man gjorde det här. Mm. Man måste ju förutsätta att tamgrisarna kan få över 2 kullar per år. Med så kallad flushing. Och flushing är där man har en sugga som då börjar stöta bort sina kultingar och man tagit den då. Ger dem extra foder för att de så sen ska få mer kultingar eller äggavlossning i en beteckning. Och flushing förekommer ju då på vildsvin där den här ohämmade utfodringen förekommer. Så en sugga får ju mer än 4-8 kultingar per år. Det tror jag är riktigt och det visade ju redan Jonas Lemmel på sin tid att en sugga kan få 3 kullar på 2 år. Ja, och det är ju väldigt viktigt då när man pratar om reproduktion. Men min poäng med den bilden var att jag tycker ganska ofta så pratar man om att man ser suggor som kommer med 15 kultingar och då tror jag i de flesta fall att då inte alla deras ena. Det är okay. En alldeles riktig slutsats. Tack. Ja, det är en hand till. Vi har tid med det. Ja, du får vända så får du mikrofonen. Jag tror jag hörs ändå. Christer Holmgren heter jag. Det där med 2 kullar per år på tamsvin. Man glömmer bort en mikrofon. Nej, du får micken, Christer. Ta mikrofonen. Först jag vet det nu. Ja. Flashing på vildsvin, 2 kullar per år. 2,2 kan man pressa tamsvin. Men vad är skillnaden? Man tar bort kultingarna efter 5 veckors ålder och föder upp dem separat. Det sker inte i skogen. Kommentar, Göran? Ja, nej, jag håller med om det också. Men som sagt, 3 kullar på 2 år enligt Lämmen. Okej. Okay. Tack så mycket. Då är en applåd.